Gratulerer med seieren. Hvordan føles det? Takk så jättemycket. Det känns helt otroligt skönt att få vinna den här för första gången. När förstod du att du kunde ta seieren? När jag hade gått över mållinjen. Det var nog då. Ja, det var ju en väldigt tuff slutspurt. Hvordan, kan du fortelle litt om den? Jag upptäckte ju att Hildegund hade kommit ifatt oss när vi åkte ner för ballettbacken. Jag såg en person som körde förbi, såg inte att det var hon först utan jag såg det efteråt. Och kände att då fick jag kämpa riktigt hårt för att komma ifatt henne då. Och visste att jag var tvungen att gå in först på gräspartiet här på slutet för att kunna ta det. För det är svårt att komma om därifrån. Så att jag spurtade verkligen upp dit till gräset och sen var det bara Max som gällde. Helt klart. Sen hörde jag precis när jag gick ner sista slänten att spiken sa att hon var precis bakom, så det var riktigt tufft. Ja, som elitlöper, vilka delar av löpa är den tuffaste? Ja, det är svårt att säga. Det var ganska tufft i början, första backen, för att det var mycket attacker och sådär. Vi gick väldigt hårt där och då är det tufft. Och sen rusinbacken där, då attackerade vi också mycket. Så att, ja, vi gjorde det hårt på de ställena. Så ja, det är nog det tuffaste.